Välkomna hem till mig och Gravid vecka för vecka. Jag heter Siria Davi, är 20 år gammal och studerar till sjuksköterska. Jag och min pojkvän, sambo, fästman, väntar vårt andra barn. För vi har en liten dotter sedan innan som heter Bella. Jag ska ta ett kort på henne. Och här är lilla Bella, hon var bebis. Så gulligt. I alla fall, men nu är hon ju 3 år. Stor tjej och blivande stora syster. Okej, som sagt, vi bor i det här huset som vi köpte i augusti förra året. Flyttade vi in och har renoverat en hel del. Jag håller på just nu. Projekt nu, ja, är att byta ut alla gamla elementskydd och sätta dit nya fönsterbrädor. Så det håller vi på med. Inte jag då, för att jag är nämligen sjukskriven och kommer vara resten av graviditeten. Var också med Bella på grund av prematura sammandragningar. Som jag från Bellas graviditet, eller i Bellas graviditet, hade från vecka, vad blir det? 16, 17 något. Och den här gången har jag haft det från vecka 14. Och det är tufft. Det gör ont, det är obehagligt, jag orkar ingenting, så men vi kämpar på. Utkommer ju något väldigt bra i alla fall. Jag går egentligen mest bara runt här hemma på dagarna och försöker att vila, minska min aktivitet för att minska sammandragningarna. Och ja, det funkar väl sådär, men det är som det är och man får ta det som det kommer. Men i alla fall, Bella kom inte för tidigt. Och det hoppas vi inte heller att den här bebisen gör. Ja, vi kan visa lilla magen. Nu är jag då i vecka, vad blir det? 21 eller 22. Ja. Så här är min lilla mage. Börjar ändå bli någonting, men jag har ju magen väldigt långt ner. Och sen växer väl mest bara tuttarna just nu, skulle jag säga. Alltså det är helt sjukt hur stora tuttar man på. Okej, så jag tänkte att ni kan få hänga med resten av dagen här då. Jag och Bellas gudfar ska fixa klart i vardagsrummet med alla fönsterbrädor och sånt. Så han kommer strax. Nu är allting utrivet. Runt här och runt här och runt här. Så det är där vi ska liksom sätta nya då. Så det jag gör nu är att ha dammsugit. Och nu sitter jag och slipar rent alla de här, för det var så mycket rost från det gamla limmet. Så ja. Nu är vi hemma. Charlie är här och hjälper oss. Koppen med och vaktar. Material är inköpt. Och vi bestämde oss för att bygga en skohylla här också. Okej, så. Vi är typ klara. Jag tänker att jag kan visa lite grann. Vi kan slänga lite klipp hur det ser ut just nu. Vi har inte riktigt bestämt oss om vi ska... alltså vad vi ska göra med dem. Om de ska behandlas på något sätt. Eller om vi ska sätta dit elementskydden eller byta ut listorna. Så vi har lite olika alternativ, men det lär ni få se hur det blir. Så glöm inte att följa och prenumerera. Så syns vi nästa gång.